Dags då för frispark. Här kommer Farnerud. Oh! Vilket läge för Häcken! Ja, det är fantastiskt frispark av Alexander Farnerud. Då är ännu bättre räddning av Oskar Linnér här. Abrahamsson som gjorde en fin räddning för 5 minuter sedan. Och Oskar Linnér visade varför han är nummer 1 i AIK. Otroligt fin räddning och bra frispark också. Han är lång, han är spänstig.